Trevlig helg. Wow. Man Skype så knipsade av också. Det var så här. Liksom. Oj. Hej, hej guys. Hej och välkomna. Till, vad gör vi idag? Vi spelar Minecraft. Minecraft, korrekt. Och vi har Emil med oss. Det här vi har Mons med oss. Och vi har mig med oss. Ja, nu kör vi. Okej. Okay. Ja, okej. Okej, så nu ska vi hitta en. Party Games 1. Ja, men nej, jag är inte den. Okej. Okay. Det var bara två platser kvar. Okej. Okay. Vilken ska vi göra? Jag går till andra sidan. Okej. Okay. Jag med. Jag kan inte flyga som du. Jag har inte fly hacks. Report. Report this. Report. Report Uzi. Är inte det samma games? Nej, det är det inte. Men vad fan, det finns ingen. Ja, då får vi börja med typ Farm Hunt då. Då kör vi Quake Hunt. Quake. Men vi börjar med Farm Hunt. Okej. Okay. Ja. Vad är det? Okay. Det är asbra. Farm Hunt. Hur väljer man det? Det är här. En här. Det är, ja, Farm Hunt, den 7 in lobby. Okej, okay, jag är inne. Yes. Vänta, kör. Samma tavla. Ja, hej. Okej. Okay. Farm Hunt. Farm Hunt. Kabul ett skrapp. Vi kan lägga till Kabul. Nice. Ja, snälla, kan vi inte bara spela in en video med honom? Jag har ingen aning om vem det är så här. Vad gör man på det här? Vad gör man på det här? Man är ett djur och det man är på en jättefin bana och där ska man gömma sig eller springa runt, för det är också roligt att bli jagad och sen gömma sig igen. Ja, okej. Okay. Och sen är man hunter. Det finns en chans att man blir hunter. You are now on animals team. You're disguised as a cow. Yeah, I'm Carl. Hey. Aha, så det finns andra djur också. Ja, det finns, Carly, vad är det för något? Jag är en player. Han ska jaga dig nu. Aha, och du kan högerklicka med någonting för att byta så här djur. Och så får du gömma dig var du vill. Och så, ja, och så kommer vi att döda dig om 4, 3, 2. Så vi ska leta efter djur. Det är väl ganska lätt. Ja, typ slå på djuren. Och så kanske det är en djur. Eller inte djur. Okej, okay, det här känns jättesäkert. What the fuck, en kyckling som sitter och skjuter pilar på mig. Akta över dig, Carl. Akta över dig, akta kycklingen. Där är han. Jävla kyckling. Jag ser en häst transformera sig in till en katt som springer iväg. Real life. Oj, nice. Alltså, hjälper du mig inte med denna kycklingen? Eller han skjuter pilar på mig? Han springer ut och flaxar och skjuter pilar på mig. Ja. Jag hittar någon. Jag dödade den. Jag dödade också. Nej, jag ska bara. Han dog inte. Ja, nu dödade jag. Det här är riktigt kul. Det är som hide and seek i G-mod. Fast det är inte G-mod helt enkelt. Ja, och det är med djur. Hashtag Carl. Ja, det satt fast en kyckling på sidan av huset, utsidan av huset, så jag bara sköt ner honom. Kan ni döda djur som inte är spelare? Nej. Ja, bra. Oh, här springer en kossa. Vart är det, Måns? Det är en dvarg som rör sig inuti mig och bara... Dvarg? Det är så synd att man inte ser sig själv. Vad är en dvarg? En varg. Aha. Det måste vara någon katt här. Jag har inte hittat någon på jättelänge. Ja, oh, här borde det finnas någon. Jag dödade typ 3 stycken. Ja, då där en. Ingen har märkt mig. Ja, men va? Vänta, sa oss. Döda kycklingen. Nej. Är det du, oss? Nej. Okej. Jag skjuter den. Yes, ja. Jag träffar den. En, bra. Två, ett gånger. Jag är bäst. Jag är nära. Det är Måns. Det är inte Måns. Jaha. Nej. Jag tror det. Så är inte att det var jag. Vart tog den vägen? Han dog. Aha.
Det var du. Och så sprutar pilar upp i luften. Det springer en varg här. Ja, han ska dö. Oh, han sket på sig. Han sket på sig. Ja, det var han som gick inuti mig innan den här vargen. Ja, sket han på dig. Nej, han typ så gick runt omkring mig och bara, hej. Hey. Nice. Jag ser så här, en ko typ byta form och sen exploderar den långt bort. Wow. Okej, okay, vänta. Okay, jag ska ta några ställen där jag brukar gömma mig. Där kanske Måns är smart och bara... Oh. Jag hittade dig en gång! Jag är så bra! Au! Vad vill du? Nej, du springer så snabbt! Oh my god! Åh, jag ser dig! Åh, jag sköt på dig! Spring in där, spring upp och byt form till något så hjälper jag dig. Åh, hax. Karl, döda inte Måns. Vart är Måns? Nej, jag tror... Wow. Att du så bara gick direkt till mig och bara hej. Alltså jag brukar, alltså först du Måns, kom ut här. Bakom dig. Man borde ta damage om man slår på folk som inte... Ja, jag tror man gör det, jag bara för hjärtan. Eller det kanske är fall damage. Men kom här, kom här Måns. Alltså, du ska prata om kossor som exploderade. Och här borta såg jag en massa kossor. Bara kossor, vart kan han vara? Och så tänkte jag liksom, men här borta har jag gömt mig förut. Här är han säkert. Och så typ slog jag på den första gången. Alltså jag stod här och ingen märkte. Alltså var för 500 gick förbi. Och kolla kycklingen. Ja, okay. Jag plockade upp. Vänta, var det den sista kycklingen? Det var den sista av alla. Ja, det var sista. Ja. Wow, vi typ sprang. Jag var ganska nära då. Ja. Eller vi alla var nära han. Cheetahs då är den bästa att gömma sig som. För det... Den känns väldigt så här, wow. Nice. Så det var ett game. Ska vi gå in på något annat? Vi ska se om Party Games 1 är ledig. Jag känner gärna en till av det där om ni vill det sen också. Men, okej. Party Games. Det står såhär Party Games 1. 8 in lobby, 8 per game. Vänta. Så det är inte så bra. Är vi samma? Jag tror inte det heller. Gå till fyran. Yes. Ja. Jag är i den fyran, okej. Okay. Här är ni. Jag var enda som var i fyran, ni var inte det. Vilket ska vi gå? Alltså, Party Games har fortfarande bara 6 in 8 just nu. Nu går vi till andra sidan. Kan vi se om det finns något annat roligt game? Ja. Någon är här i marken och bara springer runt. Nice. Alltså. Det är så precis att det är typ 2, men inte helt. Party Games här är 16 per game och 8 in lobby. Ja, men det är den vi känner köra förut. Ska vi köra den igen? Nej, okej. Okay, nu, Party Games 1! Nu. Ah. Nu. Okej, jag är inne. Awesome. Yeah, vi klarar. Hey guys! Och där är Xinus. Tänk om han kände igen oss, han skulle vara så glad. Vi ska slå honom. Jag och honom! Det kom två nakna personer. En med melonhuvud och en med hobo. Eller han hade fina badbyxor. Han har simbyxor. Jag sa badbyxor. Jag sa simbyxor. Han hade simbyxor. Jag tänkte ta en liten dricka av min kopp här. Kopp. Jag vill också kopp. Nu kör vi. Kopp har vi bort. Okej. Och nu ska vi döda bats. Man får pengar av det. Vad är detta? Man ska slå punch på dem. Me. Oh my god. De piper. Gud vad de piper. Det här är riktigt. Jag måste sänka. Bonusbat. Bonusbat. Det är de bästa. Det här är ju konstigt. Väldigt tråkigt. Det här är jättejobbigt. Jag träffar inte en enda. Det bara står och slår mig i luften här. Ändå så leder jag. Hur leder jag? Det gör du inte alls. Karl leder. Jag leder. Man har slått dem bara, ouch. Vadå, träffar inte en enda, du leder. Men jag sa ju att jag ledde, du bara, nej det gör du inte. Ja men du gjorde inte det. Oj, jag zoomade in. Nej, det kanske gjorde, jag vet inte, det inte när jag kollade. Nej, det var Karl som ledde då. Jag vill slå bonus bet. De är jag bet. Är med. Ja, jag fick den. Jag fick den också. Nej. Jag har aldrig sett den. Jag fick en till. Jävel.
bonus. Ah, Karl, Måns. Ah, jag vann. Ah, vi alla tre. Vi alla kom tre. Yeah. Det var mysiga djur. Oh, det här är skoj. Oh, vad är det här? Vi ska ner nu och akta oss för Jag gillar inte båtar i Minecraft. Nej, båtar i Minecraft är det värsta. Åh, oh, nej, oh, jag, jag ser ett cloud. Hur ska jag... Okay. Ah, han knuffade mig. Var... Han knuffade mig. Åh, oh, nej. Åh, oh, gud. Åh, oh, gud. Åh, oh, gud. Jag åkte in en Måns. Wow. Vad gjorde du det för? Oh. Det är någon jävel som knuffar mig hela tiden. Vad vill han? Nej. Nej, jag åkte tillbaka upp igen. Va? Hur? Jaha, jag, du... Man träffar en lång. Aha, jag tror du bara vände om och åkte upp. Nej, jag åkte upp igen. Men det är snälla, säg att jag vinner det här. Snälla. Yes, jag vann. Yeah. Varför stod det mitt namn med små... Oj, oj, oj. Vad är det här? Oh, okej, okay, så nu kommer vi bli placerade in i våra minecart. Våra blocks, okej. Okay. Gud vad mycket källor också har. Han måste skjuta någon som är längst fram. Det här brukar jag göra på Railroadsen, så här på 90GQ. Göra vadå? Alltså skjuta blocks på sidan av vägen liksom. Aha. Åh, jädrar, du, ja, du vinner. Så det här är ganska... Åh, jädrar vad jag åker! Hej då! Jävlar! Jag tog mig ifrån mig där. Jag tror inte man ska åka, alltså fortsätta åka lika snabbt. För jag behövde inte skjuta mer. Jävlar, jag kom två i alla fall. Vi tre, jag kom igen. Okay. It's official to get pigs in your trap. Det här är jättesvårt, det här är jättesvårt. De vägrar alltid så här, bara följa med. Oh my god, det här verkar ju assvårt. Minigrisar. Min gris. Ja, nej. Min gris. Min gris. Den vägrar, precis som Emil sa. Ja! Nej men Carl, vinner du? Alltså de bara simmar iväg och vägrar. Alltså jag borde inte ens slösa tid med dessa som är så nära mig just nu. För han ramlade in. Super bacon, ja. Super bacon. Jag vill ha dig, super bacon. De som är så nära är så jobbiga att få tag på. Ej, den här är min. Nej, vad fan? Nej, det är min. Men jävla bacon. Åh! Oh. Nej, alltså han blev ja, min gris. Super bacon, snälla bara spring i min Yes! Oh, yes! Och en till super bacon. Jag har så många super bacon. En till super bacon. Oj. Jävlar, vad är jag rädd jag blev. Mina grisar vill aldrig åka ner. Ja. Yes, super bacon till mig. Jag har haft tre stycken super bacons. Hax. Det här, nu funkar det för mig. Ja. Jag har aldrig varit så här bra på det här. Jag har alltid förlorat på det. Jag tror man bara ska gå till mitten. Bara köra på dem. Så här, inte ens satsa på dem som är nära. Nej, de simmar bara iväg. Ja. Som den här lilla jäveln. Oh. Jävlar! Nej! Du vann, ja. Du hade mer än alla andra. Ja, men alltså. Jag typ så här, var under med typ fem. Okej. Okay. Ah, oj. Don't take bath in lava. Aha! Okej, okay, så nu kommer bara blocksen. Det där är lava. Ja, det här är ganska kul. Nej, alltså lavan är under det här. Aha! Snälla någon. Ja, men förlåt. Jag trodde det var såhär, det här ska simulera lava. Bara... Så illa är det inte. Oh shit! Okej. Okay. Jag håller med. Jag är med. Det här börjar bli läskigt. Måns! Måns! Åh nej! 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 Åh, Carl! Du kom två. Ja, jag kom två. Fan. Jag ville komma ett. Next game begin. Okej, okay. Collect as many coins. Det här är jättekonstigt. Man måste typ hoppa. Åh, nej. Det är jättesvårt. Oh my god! Och ska man typ fånga det så här coins på något sätt? Hur då? Aha. Bara nudda dem. Jaha, jag tror att man ska stropa dem. Aha. Det händer ingenting när jag nuddar dem. Jo. Nej. Ibland. Jaha, man måste vara underifrån. Ja, hur ska man ta de här plus 10 då? Man måste ha typ super... Säg, det finns såhär booster ibland. Som man kan typ ta. Och så kan man typ så här landa på den röda typ. Ja, jag lyckades landa på en röd. Det här är jättejobbigt ju. Jaha, det är en booster. Han tog den bananen.
Oh my god, det här är så. Det här är jättejobbigt ju. Ah! Jag fick en booster, men den fungerar inte riktigt. Ja, ah, samma här. Booster, booster. Alltså... Ah! Jag fick plus 10. Fuck yeah. Jag leder. Jag hur leder jag? Ja, med spränglor. Booster. Booster. Åh, oh, nej! Måns! Så... Nej! Det är först... Nej! Nej! Oh my god! Yes! Det är högst upp. Alltså, vi är så bra. Avalanche. Oh my god. Nej, jag gillar inte så här... Överlev längst. Det ska vara så här... Gör bäst. Så nu det här, nu måste vi stå under dessa slabs. Aha. Innan snön faller, för snön fräter på dig. Makes sense. Take kan man inte slå sina kompisar? Senare kan man det, när det är typ två kvar. At wave 14. Aha, okej. Okay. Jädra, jag glömde springa till en sån här. Oj, oj, oj. Okej, jag klarade det. Det här är jobbigt. Det här är intens. Kommer jag överleva det här? Snön är så läskig. Det är läskigt varenda gång man bara, ah, nej. Det här är väldigt mysigt på något sätt. Speciellt för mig, jag har så här jättesöta shaders som bara, ah, gör isen så här superfin. Jag kör third person, sen så kollar jag bara liksom så här. Jag ser. Om kameran typ buggar, så vet man att man är rätt. Men spring! Ja. Det här är svårt. Det var så nära att jag failade. Åh, oh, jävlar, nu är det snabbt. Åh! Oh! Nu har man typ 2 sekunder på sig. Oh! Alla ställer sig här, verkligen. Oh. Oh, wow. The reactions. Oh, en dog. Nästa runda kan man börja slå folk. Oh gud, vi kommer kunna slå jävla andra massor. Bort. Vart är den? Vart är den? Ah, nej! Yes. Oh my god. Du var den enda som sprang till den. Ho ho ho. Same as much land as possible with your ho. Det här är väldigt taktiskt. Man kan bara hoa jämte sin. Så det är såhär fucking snake. Nej. Jag är bara såhär, vad fan är det som händer? Hur vet man, va? Man kan bara hoa jämte sin färg. Sin egen färg. Jag förstod inte det i beskrivningen. Vad har jag för färg? Jag vet det, va? Du vet du. Hur? Du spanar, eller du hoar. Du börjar hoa på ett ställe som inte är någonting runt sig typ. Eller du hoade någonstans först. Eller hur? Där det kom färg. Och så märkte du inte det typ. Ja, det kom ingen färg för mig. Det var inte bra. Ja. Bra game, 10-10. Jag kommer vinna som vanligt. Nej, jag ska... Minecraft. För... Alltså, allt man behöver göra på den här är typ att claima så mycket land som möjligt och sen fylla in det. Vad? Ja, två. Jag var röd. Jag hade miau. Mycket. Miau. Kill animals. Jag vill inte döda djur. Döda Carl. Han är ju mysig djur. Det är du med, Måns. Vi säger minus. Ja men. Ja. Ja men vad? Så kan de inte göra. Det är ganska elakt. Då har de på ett slag. Ja. Inte kossorna och grisarna. Det suger. Wow. Nej, jag drog minus. Lol. Carl. Nej, jag tog minus. Lol. Lol. Agga. Ja. Åh, jag är så fokuserad. Ja, jag med. Jag kan inte säga någonting. Vi ser ju. Nej, jag tog minus. Jag tog ingen minus, ja.
Det här är svårt. Karl äger ju för det här, vad fan. Är det procent minus eller är det bara minus? Jag tror det är bara minus ett poäng. Okej. Okay. Ah, nej! Man, jag kommer inte ens med. Nu är det fan upp till oss här, Emil. Ja, ah, det var slut. Ja, ah, det var slut. Jag vann. Bra jobbat, Emil. High five. Yeah, high five. Vi tog det. Emil först, sen jag, sen Karl. Mircea you unite. In party games. United party games. Oh. Jag tror att det räcker för det här idag. Ja. Eller? Ja. Vi kan ju köra en farm wars. Farmhunt, det var kul, men det är så lite folk där. Jag är fast här. Jag är fast här i lobby, jag kommer inte härifrån. Oh nej. Här är Karl. När jag skriver slash lobby så står det bara already connected to this server. Jaha. Ja, nu kommer jag där, okej. Nej, men hej Karl. Hej. Kan du säga hej då? Ja, men hej då. Jaha, ska du inte säga någonting annat? Nej, hej då.